Hej och välkomna ska till en ny video här på min kanal, och i dagens video så kommer vi få till Isosyöte. Det är sportlov nu och det är riktigt dåligt med snö här hemma, för här bara regnar och varit jättedåligt väder. Det har varit jättemild vinter, men vi ska fara till Isosyöte. Let's go! Så nu är vi framme här vid Isosyöte. Det är som nästa dag nu här, första hela dagen. Och jo, filmar inte riktigt något, för vi packar bara upp och får på en kort skidtur. Men här har vi i alla fall riktigt bra, om vi inte vill åka slalom eller skida, så har vi riktigt bra här till Åkollan och egna hoppor. Och där på andra sidan huset, se vad mycket snö vi har på taket. Alltså det är helt sjukt hur mycket snö är här, typ 1,20. Ja, i alla fall nu ska vi fara skid och på eftermiddagen får vi åka slalom. Så nu är vi här och vi ska just fixa biljetter åt oss, och det här blir riktigt nice. Okej, Patrik, nu ska vi fara och åka. Och så vi väntar bara på Icke här nu, men se, vi fick riktigt sån här bild, riktigt high tech här. Men vilka backa tänker vi få till? Vi tänker få till nummer 11. Såna där. Ja, 13. Och 15. 15 är off-pist, yes. Det här kommer bli riktigt nice, så vi ska köra iväg nu. Få någon riktigt nice content här. Okej, hörni, vad tycker vi om den här backen? Really nice! Det ser typ ut att det var riktigt mycket drops och sånt där, så... Alltså vi har hittat så himla bra off-piste här, så ni ser som... Och här hittar vi ett drop och Patte ska typ testa här nu, så... Hey, hur mycket bra off-piste som helst. Tänk det med fart sedan. Vad händer? Vad? Okej! Vi kör! Ja, kör bara! Vad far jag nu? Wow! Wow! Ett dropp här! Ett dropp! What the fuck? Jag körde ner här! Jag bara skulle sladd! Är det ett dropp för nästa varv? Det var perfekt! Vad sa du, Patrik? Att det börjar lukta dropp. Det gör det. Här hittar vi ett dropp. Åh, oh, ett dropp här! Se på det här, jag hittar ett till dropp. Se på det här då! Oj! Här är det här droppet. Oj! Nej! Jag höll nästan på att få ner dit. Ett till dropp! Flera till dropp, alltså! Hur sjukt är det här stället, alltså? Jag kan inte säga tillräckligt. Här är ett till dropp, hörni, alltså. Jag kommer inte ens ihåg var alla dropp var. Det här är problem. Här är några stenar, skulle man kunna droppa ner här perfekt. Okej, här är ett dropp som inget som vi inte sett tidigare. What the? Det här är OP ställe. Isosyöte, guys. Nej, ni kom inte hit för vi är ensamma här typ. Mycket och här. Ja. Spoilers. Wow! Isak! Isak! Oj! Oj! Ho! Jag bromsar, nu broms! Ja. Whoops.
Se vad mycket snö det är. Bro, mitt stav bara sjönk ner. Staven sjönk ner hela vägen. Alltså det är typ för brant här för att jag såg off-pist. Vi får till off-pist backen och här som man ska nog nästan vara proffs om man några. Så hoho vad det är. Och vi ska ändå bort dit för att vi kom till liften. Men hoho vad det är brant. Icke! Gå! Det var så himla brant ner. Här är någon lagad hopp. Jag fattar inte hur någon har vågat åka ner här alltså. Och bara hitta ett dropp här. Det här skulle man typ, här skulle man kunna dra upp. Nice ställe det här. Vi får se om vi vågar åka. Alltså vi måste hitta största hoppet hittills som vi vågar far i, så Patte ska testa nu. Igen! Patte, du hoppade inte ens vid droppen, men det var kul! Det var högre än jag trodde! Det är nice, jag vill också testa det! Are you sure about that? Oh shit! Gick det bra? Lite. Crazy stuff. Nu är vi på väg mot slalombacken här igen och vi ska se om vi får något bra content för er. Så här har kommit lite ny mjuk... Här har kommit lite ny mjuk snö. Här har kommit lite ny snö. Så vi kommer få riktigt bra content för er. Vi hittar typ en perfekt backe här med helt stora hoppor och bra rails. Så yes, vi hittade den här igår. Så. Vad hände? Oj! Ohoho! Oh, it is smooth. Car. Oh, it is perfect. It is the really good round. Oh! Hard fart! Oho! Här ska man kunna bygga en hopp över vägen. Det ska vara nice. Se, där har någon varit på taket och kommit ner här.
Är ni inte... Oj, vad det är. Jag tänkte just far ner här. Vi skulle nästan kunna göra se här. Ner här. Ska vi göra det? Ja. Oj! Fattar. Ja. Det går lugnt nu. Ta och se vilka dropp här. Okej, Patte, far. Droppar ända ner dit. Men jag rynker. Vad är det då? Vad är det Oj! Oj nej! Vad är din stav? Du ska inte stanna. Ett litet dropp här bara. Det är bra! Let's go! What the? Hey boy, you know. Oh!